Det är många kvar. Säkert att du klarar det. Ja, klart jag gör. Kom igen! Fatta beslut som drottning, det är jag fett till att göra. Visst, jag kan knappast allting, men ändå, hur svårt kan det vara? Kom igen, jag är redo, för jag klarat, jag klarat. Se här! Prinsessan Rapunzel, får jag presentera era ytterst lojala undersåtar. Han låter i fåren mina beta vida säng. Hur kan jag frisera när han plågar varje sträng? Oj. Stan den fylls av chatter från en massa söta katter. De äter alltid sin terräng. Ja. Okej, okay. Betesmark i allmän, så se till och dela snällt. Öronproppar hjälper mot allting som låter gällt. Tack. Nu ska överskatten vara till för stadens katter, så vi slipper någon svält. Va? Stå på rad uppställt. Hon är för till att styra, vet hur hon folk behagar. Än ska vi inte fira, för det finns fler som klagar. Men trots allt så tror jag att hon klarat, hon klarat, helt klart. Var det den sista? Ja. Inte direkt. Sen vi delat den kan vi ej skilja våra får. Hoppsa. Jag hör inte kunderna och sabbar deras hår. Förlåt. Katterna är spinna, medan råttorna får springa runt omkring i alla vrår. Bäst att alla går. Är knappast redo ännu. Jag hamnade i knipan. Jag skulle klara allting, men det gick helt åt pipan. Var så himla säker att jag klarat, men det gör jag ju ej. Vem kunde tro jag skulle klara något alls så.